När det gäller burväktarna är det en helt ny uppsättning vi kommer att få se i Brynäs i vinter. Anledningen till det är att förra säsongens duo Jakob Markström och Eddie Läck, de fick varsitt NHL-kontrakt. Och det fick även den tänkte ersättaren Mattias Modig, som från Luleå via Brynäs nu återfinns i Nordamerika. På backsidan kommer framförallt den offensive finländaren Juuso Hietanen att saknas. Han finns framöver hos konkurrenten HV71. Även Peter Norlander, numera i AIK, och Petri Kokko försvinner från truppen. Framåt då? Jo, där är kontinuiteten ett ledord för Sanetskis manskap. Detta trots att poängkapable Steven Dixon lämnar laget och trotjänaren Ove Molin lägger skridskorna på den berömda hyllan. Talangen Anton Rödin har skrivit på ett NHL-kontrakt men kommer att finnas kvar i Brynäs även i vinter. Bildar backpar med Dolph Prinz. Rödin kommer långt och skjuter mål! Oj, vad fint! Vilket mål! Åh, en väldigt, väldigt vackert mål. Det bara njuta. Ja, vilken strut! Anton Rödin kvitterar 9-0-7 in i första perioden förbi Veslau. Det var ju nästan en spelvändning mot den Djurgården. En lång passning upp till Silverberg i mittcirkeln. Han vänder upp och så kommer Rudin trampande Ragnarsson och går in i banan, utmanar och släpper iväg ett handelsskott. Vilken pärla han fick på. Anton Rudin som bara har gjort ett enda mål tidigare under säsongen. 19 år gammal, är slutspelsdebutant. Men vad spelar det för roll när han bara går fram på det där iskalla sättet? Ja, det var väldigt tjusigt. Ända nere från egen förlängd mållinje från Brynäs. Upp i mittcirkeln och vidare ut. Och Djurgårdarna tappade folk för långt upp i banan. Som ersättare för Markström och Läck hittar vi två välbekanta elitseriemålvakter. Rutinerade Björn Bjurling kan mycket väl få en nytändning i Gävle efter det som kan ha varit ett par mellanår för hans del. Dessutom kommer utvecklingsbaren Niklas Svedberg in i laget. Brynäs sportchef Mikael Sundlöv, han vet mycket väl vad han har värvat i Bjurling och Svedberg. Därför kan han trots NHL-flyttarna vara nöjd. Håll också ögonen på nye kanadensiske backen Dale Clark. En poängkapabel högerskytt som närmast kommer från IFK Helsingfors. In kommer också den lovande backen Mattias Ekholm, som spås en lysande framtid. Det sägs också att Brynäs utöver dessa värvningar vill få in en forward till i truppen. Hur det går med den saken, det återstår att se. Ja, det känns. Vi vill ju ha kontinuitet i truppen. Det är inte alltid man styr det där. Då, så att, men vi har ju fått det som vi velat. Då, med två nya målvakter, bra elitseriemålvakter plus... två backar då, och det är väl framförallt det att vi inte haft någon stor omsättning som gör att vi är långt framme just nu då. Det känns bra att få jobba med samma material i stort sett. Och om man värvar 10 nya spelare så då är man ju väldigt osäker in i seriespelet. Och vi vet ju vad vi kan och vi har en bra grundspel va. Så att det känns ändå som att man kan uppvisa en stabilitet här när det börjar direkt. Då. Och det ska ju vara en fördel då. Snack med båsen och... detta också då. Ja, det ska mycket till om det inte smäller nu, därför att HV är duktiga powerplay. Får se om de kan visa det också. Har inte gjort sig så här långt. Även om man hade bort ett mål som sagt var. Här kommer HV då. En Puistola och en tv-räddning av den högre skolan ifrån Jakob Markströms sida. Skottet ifrån Pasi Puistola. Det var det läge också innan, men bra uppspel från HV forwards och en här kan det bli läge för Envall som skjuter och den fladdrar ju via Markströms blockhandske. Bästa målchansen nästan för LHC i andra perioden, så skott igen via blockhandske och Markström, en kanonräddning och det är inte över än. Där är det där, två jättelägen för Envall att kvittera. Var kom de chanserna ifrån någonstans? Det har ju varit stiltje och dött och intet. Så får Markström briljera ett par gånger med sin plock, fast första gången såg det väldigt osäkert ut. Hoppsan, där kom pucken. Andra gången. En minut kvar på
powerplayet för Luleå. Jakob Markström skickar bara pucken, försöker få ut den ut ur zon och kommer också att lyckas med det, tänkte jag säga. Men Luleå biter sig fast, Cameron är bort och så kastar sig Markström. Men möjligt när Markström är lite illa ute, har tappat sin klubba också. Han hinner plocka upp den men har lite besvärligt med positionen. Och så skjuter Fransson inte, han går in och kan skjuta nästa läge. Skjuter det, pucken är lös framför mål. Och Brynäs kan spela undan. Ja. Där ser vi när Markström ut ur mål och så då så nära att Cameron Abbott kan trä in pucken. Och vi ska inte säga att det saknas målchanser i alla fall i förlängningsspelet. Här kan det komma in till. Markström är vaken, men det blir ändå ett jättebra läge och det är räddan! Han räddar den när Olofsson har öppet mål. Ja, han har haft flyt idag, Markström, med tre stycken träffar i ramen bakom sig. Men han har gjort en del riktigt bra saker också här, inte minst. Även om förstås Niklas Olofsson ska... De här sex inledande matchminuterna. Här är kroppsint av Per-Arvid Svensson. Per-Arvid Svensson och Markström! Och titta på den räddningen från Jakob Markström! När Elias Granat stötte upp från sin backposition och drämde till, satte bladet till direkt, så var Markström där. Först den här fina uppåkningen från Per-Arvid Svensson. Och så då passningen in i slottet. Och en riktig glassräddning från Jakob Markström. Löv jobbar ut pucken mot Sarin, försöker låsa fast den där också, lyckas bra med det. Klockan tickar på, Mats Lavander kan till sist peta lös pucken. Per Ahlbrandt, Niklas Olausson, och så hittar han Sandström och en fotbollsräddningsmålvakt. Fotbollsmålvaktsräddning heter det ju. Det gäller att hålla tungan och orden rätt i mun. Så titta på det här som Markström gör, han slänger sig här och styr undan Sandströms kort. Lavac till back som skjuter och det är jättebra ryck på returen. Han tar den, Läck! Han tar den där pucken! Det är osannolikt. Jaroslav Linka ska bara lägga in den där. Så lägger han den i och för sig mot Läck också. Han hade ju mycket, mycket, mycket yta att gå på där. Jaroslav Linka, det är inte konstigt att det är han som är framspelare och Lavac som är målskytt. Lavac har aldrig missat det här. Det hade varit ett tredje mål. Hur? Det kan jag lova.